Välkommen in i värmen. Vill du ha lite te? Och nu när det är så mysigt så kanske vi ska tända första ljuset också. Det är ju ändå första advent. Ska vi ta och kolla vad spexet har för sig? Jag har hört att de har gjort en adventskalender. Trycker du på ettan? Men lek inte med saxen då, goddammit! Men vad var det då? Fem och fem toasters. Ja, då har vi i färdigt till Spexet Darwin med flera månader kvar till premiär. Bra jobbat hörni! Hej! Så att, vad gör vi nu? På en sak. Tänk om bokstaven M inte existerade. Skulle vara jobbigt för dig som har oss. Någon i fara! Spexigt undsättning! Spexet, rädda mig! Tjenare Kixit, håller du på att bli rånad? Akta dig så du inte drabbas av väskebrist. Men hjälp mig! Motherfucker! Det här var krivigt. Skarpt läge skulle man kunna säga. Jag dö! Ägga inte upp dig nu. Jag dö! Sucks to be you! Det här gjorde vi fan så bra! Yeah! Det där, det gjorde vi fan så bra!